Välkommen till en ny vlogg på våran kanal. Det är tisdag och Birke är hemma med mig. Han ska till tandläkaren nu 9:40 och vi ska även möta upp Elliot där. Och jag står i köket som vanligt. Eftersom det är så mörkt ute så kan jag liksom inte stå någonstans för det är för mörkt. Det är mysigt med det mörka, men det blir väldigt svårt att filma. Så tanken idag är att vi börjar med ett besök hos tandläkaren. Med Birk så ska vi se hur det går. Han säger själv att han inte ska visa sina tänder. Så att vi får hoppas att han ångrar sig när han kommer dit. Elliot ska kolla. Han har haft någon sån liten tandställning på nätterna i flera år. Så han skulle kolla det. Ja, som ni ser, tyvärr, Erik är inte här. Ni får hålla till godo med mig idag. Han är på jobbet. Och även Hampus. Så att... De kommer senare i eftermiddag. Sen är funderingen om vi ska åka hem efter vår tandläkaren eller om vi ska åka ut på förskolan. Det är inte bestämt mig för riktigt än. Jag får känna hur det känns när vi har varit där. Idag är det den 1 december och första luckan i vår adventskalender har kommit upp. Där vi gör ordning barnens paketkalendrar. Så jag hoppas ni var inne och tittar på den. Barnen själva är ju skittaggade så de kunde ju nästan inte sova igår kväll. De var väldigt, och sen var, ja, den här grejen också. Någon tyckte, alltså de tyckte att de skulle öppna på morgon givetvis. Medan vi sa att nej, men vi öppnar dem när alla barn har kommit hem på eftermiddagen. Just för att det vissa dagar är det godis. Och vi tyckte inte att kanske att de behövde äta godis innan förskola och skola. De stora var inte helt på. De små barnen, de var som liksom, ja, det blir bra. Medan de stora tyckte att nej, de vill nu öppna på morgonen. Så att, jag vet faktiskt inte om de har öppnat nu på morgonen eller om de har sparat. Jag ska kolla det sen. Men vi börjar med att göra Birk klar för tandläkaren och sen drar vi. Jag satt på motorvärmaren, eller bättre, dieselvärmaren på bilen för det var kallt ute idag. Jag tror jag 12 minusgrader. Så att jag hoppas att den har gjort det den ska tills vi är redo att åka. Det är inte långt att gå, men om jag nu får för mig att jag ska åka på förskolan sen så måste jag ha bilen. Ser du om du har någon tänder? Ja. Har du det? Ja. Många tänder? Ja. Är du redo? Var ska vi då? Till tandläkaren. Ja. Ska de få kolla på dina tänder? Ja. Ja. Då går vi då. Ja. Så åka bilen. Ja. Ja, bilen. Det är lite kallt ute idag. Jag hoppas att det är lite... Kom. Jag ska börja den här. Ska vi ta med den? Jag kan lägga den i min ficka. Om det är kallt, då kommer det rör. Ja. Erik och jag, vi åker den här. Åkte ni den? Men ja. Då, vad gjorde du nu? Jag åkte till på fan. Jaha. Sådär, då var vi hemma igen. Och jag ska ta tag i den här vanliga vardagsstädningen av köket. Som jag pratade om innan så har ju ungdomarna i huset kommit på att, eller kommit på, att de har inte kommit på än att de kan ta tag i det här med att sätta in diskmaskinen. Så att, och igår höll jag på att slå in lite paket och grejer på, så det röjde väl aldrig av igår, så att jag tar tag i det och sen är det ju det första dag så är det lite bokföring och fakturer och grejer som ska göras. Jag fick en bok. Och du fick en bok hos tandläkaren för att du var så duktig. Ja. Ja. Och en tandborste. Ja. Och vad fick du med då? En snurrare. Och en snurrare. Ja. Du var ju jätteduktig. Jag har snurraren. Den ligger i din jackficka. Du hade ju 20 tänder fick de räkna till va? Ja. Nej, så jag ska ta tag i städningen och sen får vi se om jag tar tag i det här med datorn. Jag är klar. Där, det var klockan nu blivit ett. Birk åkte bort till sin mormor och morfar och
och, eller mormor och morfar som vi säger här. Jag vet att folk har frågat efter det, eller vilken man menar om man säger mormor och morfar, det är ju hans mormor och morfar alltså. Men, och jag skulle sätta mig och göra bokföringen. Men, den svarta färgen i skrivaren tog slut och eftersom vi försöker ha allting digitalt, men för att göra bokföringen så måste allting skrivas ut, så kunde jag inte fortsätta. Så jag tänker så här, jag tar med mig telefonen, kan man lyssna på någonting. Den där, alltså det här är min lilla grej som jag inte kan vara utan. Jag hade inte köpt någon dricka och gick ner i källaren för att skulle hämta någonting annat. Och inser att Erik hade köpt, när han var på affären sist, en hel sån här stor förpackning som stod i källartrappen. Och alltså, känslan när man liksom bara, gud, det finns Cola Zero i källartrappen. Alltså, ni förstår nog inte, det känns lite grann som jag hade vunnit på lotto eller någonting. Det låter kanske sjukt. Det är mycket sånt sjukt kände jag när jag berättar saker. Men om det behövs så lite som att man får en Coca-Cola Zero så tänker jag att det får vara så. Jag tänker att jag ska gå bort till tvättstugan, ta hand om tvätten. Vi tvättade, eller han precis gick upp i Alexanders rum för någon dag sedan. Och så ni vet, de här tonåringarna nu igen då. Hela rummet, fullt med kläder. Man vet inte vad som är rent, man vet inte vad som är smutsigt. Så han tog med sig allt ner. Så vi kört, tror jag, 5 maskiner bara med Alexanders kläder. Så det är fullt där borta, plus då den här vanliga tvätten. Så jag tänker att jag ska gå bort och ska vika ihop det. Jag tror i princip allt, vi kanske har en maskin som behöver tvättas. Men sen är allting tvättat, men vi behöver vika den. Jag tänkte samtidigt att jag skulle höra, det är många som har funderat på det här med, eller funderat, som tycker vi har ordning och reda och sådär på alla grejer. Och vi försöker ha en väldigt bra struktur på saker och ordning så att man kan hitta utan att man behöver liksom leta alldeles för mycket. Men ja, många vill att vi ska göra mer sådana videos där man kan se hur vi har organiserat upp det. Men ni får gärna kommentera här nere på vad ni ser. Är det tvättstugan eller är det köket eller är det barnens rum eller vad vill ni se för någonting? Kommentera gärna. Och som det ser ut nu så har vi ju alla barnens kläder i ett skåp. Och jag funderar på om jag ska faktiskt plocka bort sommarkläderna för då, eller flytta dem högst upp för då, nu ligger de lite i vägen. Tanken var att jag skulle bära ner dem i källaren, men samtidigt vet jag med mig själv att det är inte smidigt. Och smidigt, det ska det vara. Så vårt system är på något sätt ett nollsystem, om man kan kalla det så. Att allting ska vara på noll. Och är inte det, ja men då måste man jobba för att komma ner på noll. Säg att du har en låda med knivar, gafflar och skedar, om man ska ta ett enkelt exempel. Och så ligger det en gaffel som inte hör till, för den råkar följa med från husvagnen. Och sen ligger en slev där i också, som ska egentligen ligga i en annan låda. Då är ju alltså den lådan inte nollad, för den har ju, den kanske är på liksom en femma. Det var ju inte så stökigt, så vet jag att den ligger på en femma då istället. Då måste man alltså göra någonting åt det, ta bort den där gaffeln som ligger där som är fel. Gå med den till husvagnen och ta ur skeden som ligger, alltså sleven som ska till den där andra lådan och flytta den dit. Alltså, då är allting fixat och lådan är på noll. Förstår ni systemet? Att allting ska vara nollat och då känns det som att då har man liksom gjort klart grejen, då kan man gå vidare. Det finns liksom inget mer att göra på det området. Jag ska prata mer om det här systemet, men en liten, ja, ett tips på hur man kan tänka när man städar och rensar och organiserar saker. Det här så var en springvagn inne. Som ni ser så har vi ganska mycket saker här inne. Jag har precis rensat ut så där under handtaget står pantflaskor, Tures vagn och springvagnen. Den ska egentligen inte stå här inne, men vi tog in den för jag har lagt ut den till försäljning. Vi beställde faktiskt en ny. Och nu ska vi sälja den här. Det som är problemet med den är att, som ni ser här, så dragkedjan har liksom lite släppt lite grann i kanten. Den går säkert att byta, men annars är det inget fel på den. Utan det finns springhjul, promenadhjul, det finns skidor och skalkar. Och det finns till cykel. Så jag har lagt ut den på lite olika ställen på Facebook och se om vi kan bli av med den. Den har ju varit toppen.
Och det bästa med den är ju att den har så himla bra liggläge på sitsarna, vilket de flesta andra inte har. Så den funkar ju egentligen nästan, kanske inte helt nyfödd, men när barnet är bara någon månad. Vi har ju stoppat i en åkpåse i och spänt fast barnet liksom, så ligger den ju jättebra där i. Så att tips om någon är ute efter en multisportvagn, så kan ni höra av er. Ett tips när vi barnkläder. Svarta leggings, alltså alla våra barn använder leggings, även killar, för det är ett, alltså ett toppen plagg, funkar till allt. Vi har köpt på oss ganska mycket, ja, speciellt när bara rullar det, det kostar liksom ett par leggings, 39 kronor. Köp på er mycket svarta leggings, så kan man liksom matcha det med allt, det finns alltid någonting att ta fram som passar till. Speciellt vi som, vi har i ordning klädhögar, och då finns det ingenting annat som passar, så passar alltid svarta leggings. Samt att på... ja, vad är det? Laggrund 57. Där är det liksom inget samarbete på något vis. Men där brukar jag köpa svarta och vita t-shirtar. Både långärmade och kortärmade. Det är också så här, har man då en byxa som har väldigt mycket färg eller mönster, så vill jag i alla fall inte jag att man har tröjan också i samma. Alltså det blir lite pyjamasvarning över det hela. Om man har liksom, ja men säg att man har en sån här tröja och så kör man likadana byxor. Till de här tröjorna brukar vi ha helt vanliga svarta leggings då istället. Vilket även gör att man kan, alltså det blir inte så dyrt heller. Svarta leggings är ju sagt inte så dyra. Och då kan man ju satsa på den tröjan man vill ha. Det är liksom ett spartips. Om man känner att det, för det är såklart för våran del, det blir också dyrt. Vi ska köpa 4 uppsättningar med både tröja och byxa. Men köper man då ett basic, det finns ju ofta på de större kedjorna också, ta 3 betala för 2 erbjudanden. Vilket även där då gör att du kan komma undan ganska billigt med byxor, och så kan man ju satsa på en dyr tröja. Eller en dyr, men alltså den tröjan man vill ha istället. Och ändå komma undan billigare än om man skulle köpa både tröja och byxa. Ett litet tips. Vi har som ni vet... Som ni vet, backar till de stora barnen här nere med deras namn på. Nu har ju 2 av dem failat. Men annars så har ju alla en varsin back här nere. Med sina namn på, så någon kan ta upp sina kläder i. Och till oss vuxna så brukar jag ta fram en sån här. Vi har ju jättemånga såna här korgar. Både för att frakta tvätten emellan här. Men även för att när jag står och viker kläder till oss så lägger det en sån för att lätt kunna ta med det till sovrummet sen. Eftersom vi har våra kläder där. Och det här är någonting som, alltså jag vet ju att både Hampus och Erik hjälper gärna till i tvättstugan. Det är ett litet problem bara. Att någon inte riktigt vet vart sakerna ska vara. Nu har vi ju både Moa och Isabelle som är tjejer och har hyfsat samma storlek. Fast, ja, kanske inte riktigt. Men det är liksom, ibland kan det vara svårt att avgöra vems som är vems. Plus då Alexanders flickvän. Som har lite, kanske lite mer samma storlek som Moa. Vilket gör att det är en himla oordning på kläderna. Att man till slut inte vet vem som är vems. Jag känner inte jag hyfsad koll på det allra mesta vad det gäller vems kläder som är vems. Men kararna i huset har inte riktigt samma koll. Vilket gör att jag gärna får gå och plocka efter och byta plats på kläderna. Men det är jättesnällt att de hjälper till. Vi delar ju faktiskt på det mesta. Men just här inne så känns det lite grann som att de hjälper till. För det här är ju min avdelning, som ni vet, ni som är med ett tag. Det är ju här jag liksom huserar mest. Men de får gärna stoppa i tvätten, alltså tvättmaskinen, ladda den och sådana saker. Men sen är det även så att vi viker väldigt olika. Jag viker ganska smalt om man jämför hur till exempel Erik viker. Han viker väldigt, väldigt brett och lite så här, ja, lite mer flygplansvarning på typ en t-shirt. Vilket gör att jag oftast får gå och vika om det, för att det passar liksom inte ihop i garderoben sen. Det är samma sak. Jag kollade precis på en annan från YouTube. Som vek kläder. Hon sa att hennes mamma hade varit där och hjälpt till och vikt kläder. Eller handdukar var det någon dag. Men hon hade varit tvungen att vikt om alla. För att
De var inte vikt på hennes sätt. Och lite grann så är jag också. Jag får också gå och vika om i tvättstugan, eller alltså i linneskåpet. När Erik och Ampus har vikt ihop kläderna, för att först så viker de inte så det passar ihop in, alltså skåpet är på något sätt gjort för hur organ, vad ska man säga, den är liksom upporganiserad på ett visst sätt för att det ska passa ihop och få plats allting. Och viker man det då inte rätt och lägger det rätt, ja, så vi pratade om, ni som är på liven i helgen, där pratade vi om att Erik tycker att vad spelar det för roll? Han är ju en sån. Det spelar väl ingen roll. Och jag är med. Jo, det spelar roll. Att lika stora handdukar, de ligger bredvid varandra i skåpet helt enkelt. Det är liksom ingenting att fundera på. Det är bara så man gör. Jag funderar inte ens på att undrar ska lägga den här. För att ligger den till likadan i skåpet så lägger givetvis den här också bredvid den. Jag vet inte hur ni är. Hur har ni skåpen? Är ni en, det spelar ingen roll, eller är ni en som lägger för att det ska passa ihop och se snyggt ut? Jag känner att jag har lite svårt att sova på nätten när det är oordning i skåpen. Älskar Polen Pirates kläder, men hur tänkte man när man satt i en liten dragsko i barnens byxor? Sånt här som har lämnat mamma, kan du fixa? Det kan hon få göra. Inte vika handdukar, men hon kan få fixa sådana där saker. Är det också sådana som lämnat till mamma när det behövs sys någonting, fixas någonting, nytt gummiband någonstans? Även om man kan fixa det själv så är mamma fortfarande mamma och hon... Det är liksom hennes grej. Eller om det är fläckar på kläderna som jag bara känner mig, gud, jag orkar inte det här. När det är lite liksom större grejer än att bara slänga i Vanish i tvättmaskinen. Då får också mamma rycka in. Hon kan ju liksom lägga 2 timmar på att göra en body ren. Medan jag själv hade liksom tröttnat efter 3 minuter och tänkt att jag har skitsamma. Antingen så använder jag den som den är, eller så slänger den. Även här, när jag håller på att vika ihop tvätten, så lägger jag direkt kläderna som ska till förskolan. Det ska ligga extra klädslådan. Jag känner igen saker som är, ja men de här är ensamma. Det här har funnits ett sätt, men det har blivit för litet. Vilket har gjort att då Birk har fått ärva det som Nils hade som var för litet. Och då hamnar det extra klädslådan på förskolan. Det istället för att då säljer jag av Nils och Signes uppsättning. Birk får ta Nils till förskolan, så har man liksom extra kläder dit genom att ta det som blir för litet. Men då när jag viker kläderna så lägger jag direkt ihop det i en speciell hög, vilket gör att man bara kan ta med mig den högen och bära ut den till hallen för att den ska föra med till förskolan imorgon. Så behöver jag aldrig ha förskolekläder liggande hemma, utan kommer de hem så flyttas de och fylls på efter tiden, hela tiden eftersom. Kanske heter. Det var någon som frågade det, men här med innerkläder. Jag tänkte att jag kan prata om det direkt. Alltså innerkläder på förskolan behöver ju inte vara något avancerat överhuvudtaget. Det går ju jättebra med de där mysbyxorna. Är det så att man tänker att nu ska jag köpa kläder för att ha inne på förskolan. Alltså att man inte har liksom den där extra klädeshögen sedan innan. Då funkar det ju skitbra att gå in på någon av de här större kedjorna. Och så plockar man åt sig 3 par byxor för att betala för 2. Alltså det är bara det stället som oftast finns på de flesta affärer nu. Plocka på 3 par byxor, betala för 2. Och gör samma sak med tröjor. Då har ni liksom, ta kanske 2 t-shirtar och en långärmad. Och så tar ni 3 par mjukisbyxor eller tights eller vad ni nu vill använda. Då har de tröja och byxa. Strumpor. Nu på vintern så är det ju perfekt att köpa bara vanliga strumpor. Köp inte de här med, alltså halkstrumporna med pluttar under. För pluttarna gör ju att det kyler när de är ute. Så helt vanliga strumpor utan pluttar. Sen vill, det är klart att många vill ju att man har pluttar, men vad heter det? Halkskydd inne. Men då kanske det är bättre just under vintern att ta på en sån här hedlig mokassin eller liknande.
utanpå den vanliga strumpan. Sen är ju barn ofta så att de tar av sig strumporna och springer barfota oavsett hur vi vuxna tycker om att det är varmt eller kallt. Men vet man om att sitt barn är kall om fötterna och gärna vill ha någonting, så ta för vanliga hederliga 80-tals, vad heter det? Sockerplast, nej inte sockerplast, det heter mockasiner. Då är de samtidigt mjuka. Jag upplever att men en del tar med skor till förskolan. Det är ju jättebra för just det barnet att ha skorna. Mindre bra för barnet som hamnar under det andra barnets fot. Jag tänker kanske sin hand eller liknande. Du vet, när man leker på golvet, någon går förbi med ett par skor och kliver på det andra barnet. Då är det bättre med en mockasin som är mjuk. Visst att det gör ont i alla fall att bli kliven på, men inte lika mycket som om man har en hård sko. Så strumpor. Sen extra klädslådan, så är det alltid bra med en lite tjockare tröja också. Typ en zipptröja eller en, ja, något åt det hållet för de här lite kallare dagarna. Lite extra strumpor. Trosor, kalsonger om barnet inte har blöja. En liten, det pratade vi inte så mycket om med ytterkläderna, men en fuskpolo. Och då är det ju bra om man nu, beror på hur man har för overall, hur det ser ut upp i halsen. Men känner man att det kan vara lite öppet, så är det bra att ha någonting som man kan sätta på när det är lite kallare. Och då är det bra att ha en sån här som man knäpper fast. Inte en sån som man drar över huvudet, vilket gör att fastnar man någonstans så kan man inte ta väg någonstans med den. Utan gärna så ser ut som en liten trekantig, ja, men typ som en dräglis fast i kanske flis eller liknande istället. Med en knapp som faktiskt kan lossna om barnet fastnar någonstans. Det är tips. Så behövs det inte så himla mycket mer just det extra klädeslådan. Någonting lite tjockare att kunna sätta på barnet den där dagen när det är lite kallt. Och ombyta om man skulle kissa ner sig, blöta ner sig på något vis. Eller sådär. Men det behöver absolut inte vara något flashigt på något vis. Man har ju, för en, säg 300 kronor har du ju kittat hela extra klädeslådan. Om man köper det nytt. Och det behöver ju inte alls bli dyrt. Men sen så, någonting man ska tänka på är att det ska vara sköna kläder. För barnen. Kläder som barnen kan leka i. Att de inte kommer kanske i den där. Det är jättefint med den stora prinsessklänningen som är fluffig och sådär. Men den är ju inte jättepraktisk att leka i. De fastnar i den och den, de vill gärna ha på sig den ut kanske. Den är inte så himla varm heller. Utan att man har sköna kläder. De där stela stuprörsjinsen kanske inte är så där jättepraktiska, även om man tycker att man har klätt upp sitt barn och den är jättesöt givetvis. Men när de sen ska liksom krypa alla fyra, bygga den tågbanan, ha gymnastik, röra sig, så är det ett föredrag med mjuka kläder. Men sen är det alltid bra att höra med pedagogerna på just deras barns förskola, vad de liksom rekommenderar, hur mycket de vill ha, vad har de för plats egentligen. Får de plats med hur mycket som helst, eller har de begränsade ytor, vad vill de ha där? Det är alltid bra att ha en dialog med dem där, för att höra liksom hur de, vad har de för möjligheter där helt enkelt, vad behövs, vad gör de, behöver de till någonting speciellt? Så det är ju ett tips att liksom verkligen, oavsett hur mycket tips jag kan ge, så är det ju alltid bra att prata med dem, för att det är de som är där. Sen så köper man eller tar med sig det man har möjlighet till. Det är ingen som kan tvinga er till någonting. Men lite tips är alltid bra att få. Och man har ju ändå lite erfarenhet, vilket gör att det, man tipsar om det som man vet funkar. Och sen är det här just där med extra kläder. Tänk liksom att så fort jag kommer hem med en påse med extra kläder, då måste jag alltså fylla på. För det kan ju vara en sån grej. Man tänker att, gud, perfekt. Nu har jag liksom kittat. Nu är det fullt i extra klädslådan. Perfekt, nu klarar vi oss. Och så går det 3 dagar. Så är den tom.
För då har alla kläderna kommit hem. De har kanske blött ner sig för de fick lite vatten på sig. Eller de kissade ner sig. Eller vad som nu kan hända under dagen. Och så är det plötsligt tomt. Men inget har kommit tillbaks. Därför är det tipset att när ni viker tvätten. Om ni vet att det här tillhör extra klädslådan. Det här är inte liksom det som man använder varje dag. Lägg det i en speciell hög. Och ta med er tillbaka till förskolan igen så fort ni har tvättat det. För att det hela tiden ska finnas kläder. De flesta förskolor tänker jag ha lite grann att låna ut kläder. I alla fall vi har det. Men ja, det kanske inte är rätt storlek till det man vill. Utan vill man att sitt barn har sina kläder. Så försök få med tillbaka igen. Det som kommer tillbaka i påsen. Sen vet jag att det är många av er som redan har sett hur vi organiserar våra kläder. Men jag tänkte att jag ska ta det igen för er som inte har sett det. För många gillar den varianten av organisering, eller vad man ska säga. För att få till... det blir lättsamt på morgonen om man har liksom en kontroll på vad man ska ha. Så vi har ju 4 barn, jag gillar att matcha dem. Nu är det inte så att vi kan ha allting matchat till 100%. Eftersom tur är... Inte är på samma avdelning som Nils och Birk. Och Signe är en tjej. Och jag vill ju att hon också ska kunna få liksom. Jag vill ju inte klä henne som killarna bara för att hon ska ha likadana kläder. Så att ibland skiljer sig ju utvis med att man håller sig samma stil. Men vårt upplägg på kläder är. Nils byxa. Nils tröja. Signes byxa. Signes klänning som är i samma stil. Den är blå som deras byxor. Och har alltså rävar också. Precis som de här tröjorna har. Men det är liksom inte samma, men de passar ihop. Sen tar vi Birks byxa. Och Birks tröja. Ture har också. Det passar inte heller riktigt ihop. För att det inte fanns i hans storlek. Men han har liksom i samma färgkombination om man säger. Så hans byxor. Och hans tröja. Vilket gör att på morgonen när man känner att de här kläderna vill man ha. Då tar man den här högen och den är klar. Då kompletterar man med blöja, kalsonger, trosor, strumpor. Och sen är det klart. Så den här högen lägger vi in. I garderoben som den är. Och så är det bara att plocka ut den. Och då vet jag även jag att ni vet de här karlarna som bor i huset. Även de kan liksom ordna upp det här på morgonen. Jag vet ju att till exempel Hampus tycker det är jättejobbigt att reta kläder. För att Signe har ju på något sätt fått för sig att han inte är klar det här. Så hon är ju nervös hela helgen när hon vet att Hampus ska köra bussen på måndag morgon. Så hon vill ju gärna hjälpa till. Så att, och då är det jätteenkelt att, för både Hampus och Signe att gå hit. Kolla vilken typ av kläder man vill ha. Och ta ut högen. Så att det underlättar ju liksom för alla. Om det är strukturerat. Så gör vi samma sak med den här högen. I åldersordning. Annars kan det även... För det har hänt någon gång att man har råkat kolla fel. Och lagt huller om buller. Eller inte huller om buller kanske. Men ja, men Birks och Nils tröja har bytt plats. För att man har kollat för dåligt. Och så tar Erik fram den där högen. Och så då har ju en Birk... på sig Nils tröja och Nils på sig Birks tröja. För att de låg ju så. Så att det är viktigt att jag lägger dem rätt. För annars så får de på sig fel. Låt som att de inte kan klä på dem överhuvudtaget. Det var inte så jag menar. Men de har ju inte liksom samma... Det är inte deras intresse. Det är inte det de lägger tid på. Och så... Ja. När man inte tycker saker lika noga. De tycker att det är fint när de matchar, men det är ändå liksom inte deras intresse, om man kan säga så. Så därför lägger det så här. Och det är ju lätt även för mig givetvis. Kolla så de får rätt storlek på kläderna. Det underlättar ju för alla att göra så här. Här i lådan har jag en hög med tights. Så man kan få rätt storlek på byxorna. Så det är liksom perfekt att ha en uppsättning med svarta tights. Det kan liksom aldrig bli för mycket.
104 blir bra till. Till Birk. Och här då har ju, det som skiljer högarna åt är ju givetvis storleken. Men Ture har body och Signe har ju klänning då i samma mönster. Lika men ändå olika. Sen blir det alltid lite kläder kvar. Ni vet, någonting har ju blivit smuts på förskolan. Inte kommer med hem kanske. Eller att det är olika färger på dem. Så de här tröjorna har ju Signe likadan fast hon är röd. Vilket gjort att den inte hängt med samma tvätt. Så det blir alltid lite över. Som man liksom får lägga i den här högen här. I väntan på att kompisen kommer. Skål. Vi håller på här i Tures rum i helgen. Och vi är absolut inte klara på något vis. Men... han har fått sin plats här i alla fall och vi tog bort sängkläderna och tvättade dem och även den här sängormen. Jag är lite osams med det här spjällskyddet och jag vill inte ta bort det riktigt heller. Det är klart att den är ganska stor nu men det är fortfarande åt mot kanten så jag vill gärna ha kvar den och den här ormen. Jag vet att den är vaknad på nätterna nu så jag funderar på om det är den han liksom saknar. Han brukar inte ha vaknat på natten den sista. Så vi lägger tillbaka den helt enkelt. Jag tror att man känner att det är mysigt att ha den där ormen där. Sen är ju tanken att vi ska upp med lite saker här på hyllorna. Han har ju... där. Han har ju en del saker som han har fått när han har döpt och fyllt år och sådär som ska upp där då. Men det... ska hämtas uppe i Birks rum. Och här. Den här bokhyllan här är ju tänkt. Den där ska inte vara här. Det är någon av de stora barnens tvättkorg. Och där är Tures flaskor. Men de här tygerna som ligger här i facken. De ska ju bort. För att kunna fylla på med leksaker. I den här tänker jag. Så det kanske vi ska ta och göra. Så, var de borta. Ska jag bara få hjälp att bära ut den där, för den var skittung, rent ut sagt. Få hjälp att bära ut den till... ja, jag tror den får bo i garaget faktiskt. Vi kan ju inte ha den här inne. Så man går ut och hämta. Vi ser ju inte varje dag. Så man går ut och hämta helt enkelt där ute, när man behöver någonting. Så, klockan hade blivit 23 och Campus skickade precis att han skulle åka från förskolan nu. Erik är väl snart på väg han också, men han ska ju köra hem barnen och hämta Birk som åkte till mormorfar. Hampus kommer hem tidigare för att jag ska åka med han bort och vi ska fixa lite i cigarraffären. Så att, ja, det är inte slut på jobb för det, men ett annat jobb. Så att jag ska tacka på mig och så borde han vara här alldeles strax. Så där, då är vi hemma igen. Typ 3 timmar senare än vad tanken var. Vi åkte till cigarraffären, den där människan var hämtat upp mig. Den här igen, ja. Och jag var tvungen att utföra en liten grej där borta. Ja, det var lite sådär akut åtgärder om man ska säga. Så att vi blev kvar till klockan var väl 5:30 ungefär. Sen var vi och köpte oss lite mat, så vi fick lite information hemifrån att det var lite dåligt med mat för att Nils var väldigt hungrig. Det var korv. Ja, han gillar korv. Så att då fick vi köpa oss en vatten sallad på vägen hem. Så som det kan bli ibland. Ja, sånt händer. Ja. Så att, nu är klockan 6:45 och barnen är på gång att göra sig klar för sängen. Ja, precis. Det är det som är på tapeten nu och efter det så blir det sätta sig i soffan och redigera vlogg kanske. Kan hända. Det behöver göras nu, så att det, men det är bara så här. Nu sätter jag mig där. Det där var en jobbig dag. Ja, men idag var det tufft känns det som. Eller? Ja. Alltså jag vet inte hur du har haft det. Nej, men jag har inte frågat dig hur din dag var. Jag får kolla på den här videon sen. Ja. Nej, men det var en hyfsat bra dag. Tills eftermiddagen. Ja. Mm. Men då det kanske varit lite såhär. Kanske varit lite mycket. Så. Inte mycket men kanske lite jobbigt rent. Ja, men det har varit lite mycket mentalt. Ja, precis. Ja, men jag tror att vi kör en endagars på den här och så säger vi hej då. Och syns på fredag igen. Det gör vi. Ja, på fredag kommer det en video.
Ja, eller... och vi syns ju här imorgon givetvis. Just det, julkalendern imorgon bitti igen. Det kommer varje dag. Ja. Så blir det. Så glöm inte den. Ja. Så glöm inte heller att gilla och prenumerera. Och vi syns som sagt fredag. Tjingeling!